Så, en rät linje går genom punkten minus 2, 3. Så den punkten, den vet jag. Vilken eller vilka av punkterna 3, 4, 1, 1, minus 3, 2, minus 5, 3 och minus 2, 5 kan ligga på linjen om k är ett positivt tal? Så hur kan vi klura ut det här då? Jo, då är det så här att vi kan ju börja med att rita upp det här för att få en känsla av vad det är som händer. Minus 2, 3 sätter jag ut. Så x-värdet minus 2 och y-värdet 3. Minus 2, 3. Den ligger där. Så. Och så sen så byter jag färg till en grön färg. Och så sätter jag ut de här olika punkterna då. 3, 4, x-värdet 3, y-värdet 4. 1, 2, 3, 4. Då hamnar jag där. Så. 1, 1. Så hamnar jag där. Minus 3, 2. Minus 3, 2. Så hamnar jag där. Minus 5, 3. Minus 5. 1, 2, 3. Så hamnar jag där. Och slutligen minus 2, 5. Minus 2, 5. Så hamnar jag där. Så. Om jag nu skulle vilja rita linjer då genom de här punkterna. Nu ska vi ta och byta färg. Ska jag rita lite svagt så här. Så, och försöka faktiskt rita med hjälp av linjal. Så om jag tar de här två punkterna så får jag en rät linje som ser ut så där. Och här har jag ett negativt k-värde. Så där. Och det brukar man skriva som k-värdet är mindre än 0. Så, för att skriva en matematisk text och för att inte skriva så mycket text. Och så tar vi nästa då. Och då ser jag här då att om jag sammanbinder de där två punkterna så ser jag att här så har vi en linje som går uppåt. Och om jag har ett negativt k-värde när det lutar neråt så har jag ett positivt k-värde när det lutar uppåt. Så här har jag ett k-värde som är större än 0. Så det skulle faktiskt kunna vara så att den här punkten tillsammans med den va, bildar en rät linje. Och då ligger ju den där punkten som är minus 3, 2. Så minus 3, 2 kan ligga på en linje om k-värdet är positivt. Om jag skulle välja den där punkten och den där punkten så får jag ju bara en horisontell linje. Och här är k-värdet lika med 0. Så det är ju inte ett positivt tal. Och sen tittar jag den och den så får jag en linje som ser ut så här. Och här är ju k-värdet större än 0. Och sedan den där så har jag en vertikal linje. De där två. Och här saknas k-värde. K saknas. Så. Så utifrån det här som jag har ritat så kan jag tala om att den där punkten, minus 3, 2, jag kan ta och ringa in den, minus 3, 2. Och den där som var 3, 4, alltså 3, 4. Den kan också ligga på en rät linje då som går genom den punkten och som har ett positivt k-värde. Men hur kan jag lista ut det här utan att rita upp? Jo, då är det så att om jag utgår ifrån den här första punkten, minus 2, 3. Och så tittar jag på alla de andra punkterna då som har då eller som ger en positiv lutning. Så ser ni att när x-värdet då ökar från minus 2 till 3 så ökar också y-värdet från 2 till 4. Så om k-värdet är positivt så gäller det att när x-värdet ökar så måste också y-värdet öka. Och när x-värdet då minskar, som för den här linjen, då måste också y-värdet minska. Det följer på det. Så svar här. Punkterna. Minus 3, 2. Och punkten där som var 3, 4. Kan ligga på en linje som går igenom minus 3, 2 och som har
k-värde som är positivt. Som har k som är positivt. Eftersom när x ökar så ökar y-värdet. Sådär.